Det är inte det. Bara flinga ut. Det är det här. Åh, fy. Det är så stålen att dra. Stålgrinden går in i NCC-kurvan, jag döpte den där kurvan till. Sitter ju en NCC-skylt bakom snövallen. Gör vi lite reklam, han laddar väl på bra där, Stålgrinden. Tar det lite försiktigt över hoppet, ja, det har inte blivit mindre slaget. Upp tålhålen. Kommer han och ja, laddar väl på skapligt i alla fall. Han ska ju bara ta sig runt egentligen. Men jag vet ju hur stor det är när han får på sig hjälmen. Allt eller inget. Ingen minns en fegis. Mörkret faller. Vi får väl göra det bästa som går ändå. Ska vi se om vi kan få en bra markering över när nästa kommer ut ur skogen. Det ska vara ungefär när de går in här i NCC-kurvan. Där jag kommer det ut den, då ska vi se. Ska det vara ungefär ett skapligt riktmärke på en minut isär. Och där sats det, ja, bromsa lite grann ändå över första hoppet där. Bra, kommer in mot det andra lilla gruppet här och där bromsas det också lite. Banområdet. Samtidigt som nästa bil då kommer in i på banområdet. Det var också ett riktmärke får vi se. Ska det vara Kristoffersson det här då? Ser så ut. Bauhaus ser jag i alla fall att det står. På hela bilen då är det Johan Kristoffersson och Stig Rune Skärmoen. Skärmoen som har åkt med Veiby i rally-VM och gjort det bra. Så har det varit lite krascher också. Gå lite fortare där för nu kommer nästa bil in på utifrån skogen. Så det går betydligt fortare. Han har åkat klart hela NCC-kurvan. Han har gjort någon misstag där i hornålen som jag sett tidigare. Där har vi nästa bil in på banområdet. Det borde väl komma i den ordningen som kom förr. Det är i princip redan omöjligt nu för mig att se vilket startnummer det är. Kan ju bara chansa och då är det lika bra att låta bli. Fall det blir fel. Åh, riktigt bred ställ där. Tappade lite tid. Så brett behöver man inte åka på det där stället. Ska vi se, då har vi ingen på väg in i utifrån skogen där. Nej. Lite lugnare över första hoppet. Behärskat. Inga som helst problem. Bromsa lite vid i nästa lilla grupp. Riktigt bredställ genom alternativspåret som det är här på bilkrossbanan. Ska vi se. De kommer in i NCC-kurvan där och då kommer nästa bil ut. Ja, det är ungefär en minut däremellan som det är. Har man ju lite koll ungefär. Det är ingen fara. Inte från någon så här långt i den andra vändan de kommer här.
De flesta de bromsar till lite grann före. Nu är frågan om han kommer göra likadant nu i andra omgången han kommer, men det är ett par bilar till dess. Ska det här vara Blomberg då? Robert Blomberg, om det är han, så börjar han karriären i Volvo original. Ändå. Ska vi se om tiderna ramlar in här på sträcka 5. Kristoffersson är snabbast, 3 sekunder före Frank. Martin Nygård på tredje så här långt, 10 sekunder efter. Har bara fått in 5 tider där, så att... de tre första. Så länge allihopa som har kommit här in på banområdet. Ingen som har gjort någon halvfadäs ens en gång. Första två urstrivna som kommer in på banan.
Ja, det är Twingon, ja. Riktigt hårt här in på något, precis innanför startplattan vid det andra gruppet. Nästan så det ställde upp den lite på tvären. Schöts och Thomas Schöts. Och de ligger på en 17:e plats totalt efter de tider vi har fått in på SS4. Bara som kom där och den ligger på en 15:e plats totalt efter sträcka 4. Det kan inte vara lätt att åka mörkerkörning med de där ljusen på den där bilen, kan jag säga. Det ser ut som att det är stearinljus längst fram. Det kommer bli väldigt jobbigt att åka sista sträckan med det ljuset.
Bil nummer 20 var det. Kristoffer Bäckemlen. Uppdaterad lista på här på denna sträcka, SS5 alltså. Än så länge i har bästa tid på den här sträckan Johan Kristoffersson, Stig Rune Skärmoen, 3.30,0. På en andra plats på sträckan har vi Frank Tore Larsson, Torstein Eriksen, 3.33,0, alltså 3 sekunder efter. På en tredje plats på sträckan har vi nummer 8 Robert Blomberg, Lars Andersson, i sin Skoda Fabia, 3.38,8. På en fjärde plats än så länge är Martin Nygård, Jörgen Eriksen, 3.40,4. På en femte plats har vi Stian Brödrud, Hans Petter Årstam, och 3.45,7, samma tid som
11 plats Kristoffer Pedersen 4.00,4 och på en 12 plats så här långt Mårten Storsven 4.01,1. Det är de tider vi har fått in på sträcka 5. Minuter och 30 sekunder efter. Det var R5-klassen där, så kan vi väl ta någon mer klass här sen om det blir lite dåligt med bilar.
Det var på sträcka 6 där, totalt efter sträcka 6. Alltså vinnare i Romhjulsrallyt 2018. Det blir Johan Kristoffersson och Stig Rune Skärmån. De vinner totalt för Frank Tore Larsson som är 1 minut 11 sekunder efter. På en tredje plats så är långt är Kenneth Jonsröd. 2 minuter 58 sekunder efter. På en fjärde plats Martin Nygård. 4 minuter 56 sekunder efter. Och på en femte plats är långt Runar Pedersen. Som är 5 minuter 42 sekunder efter. Thank you.
vi se vem som är näst bästa tvåhjulsdrivna där. Det har vi Mårten Storsven än så länge, som är den näst bästa tvåhjulsdrivna bil på en 11:e plats totalt. Det var den.